Iskunskap handlar inte bara om hur du ska göra för att undvika en olycka. Lika viktigt är att veta hur du ska bete dig om olyckan ändå är framme. Om du eller en kompis går igenom isen kan era kunskaper rädda liv. Här kommer några viktiga råd som kan vara livsavgörande om du eller någon annan skulle råka illa ut. Ta aldrig för givet att du klarar räddningen utan hjälp. Försök få någon att ringa larmnumret 112. Om personen är vid medvetande och har ansiktet över vattnet, försök då att inte gripas av panik. Vinterkläderna gör att det tar längre tid för en nödställd att bli så nedkyld att reaktions- och gripförmågan allvarligt försämras. När du har trätt ner i vaken så är det viktigt att du vänder om till det hållet du kommer ifrån. Där vet du att isen höll. Och som i det här läget, att det är bristande is, så kan det vara så att du måste hacka dig fram. Det vill säga att du måste bryta sönder isen med armbågarna för att få en riktigt fast kant. När du har kommit till fast kant, då kan du ta fram dina isdubbar. Ta en i taget, hugg ner dem i iskanten. Det som kommer hända när du trillar ner i vattnet, det är att du får svårt att andas. Så se till att försöka ta djupa andetag och lugna ner din andning så att du kan syresätta dina muskler för att sen ta dig upp. Sätt tummarna ovanpå så att du får ett bättre grepp. Det vill säga, har du inte tummen ovanpå så är det lättare att den glider och du får ett dåligt grepp helt enkelt. Tugg ner den riktigt, stort bentag och dra dig. När du har fått upp överkroppen på iskanten så är det viktigt att du tar en isdubbe i taget och sparkar med benen så att du tar dig upp så långt du kan. Kommer du inte upp längre så se till att få upp ett knä så att du kan börja åla dig på isen. Ta en isdubbe i taget så att du inte trillar ner igen. Så fort du har kommit upp på isen så kanske du vill ställa dig upp och börja springa. Men det som händer då är att isen kan brista helt enkelt. Så att ligg ner och fortsätt åla helt enkelt. När du ska hjälpa din kompis, närmare i vaken från samma håll som den nödställde. Där höll ju isen ända fram till att personen gick igenom. Och då bör den också hålla för dig. Känn dig för med ispiken. Lugna och uppmuntra den nödställde. Riskera aldrig din egen säkerhet och därmed hela räddningsinsatsen. Använd förlängda armen. Ha alltid något mellan dig själv och personen du ska rädda. Det kan vara din ispik, en räddningslina, en livboj eller en trädgren. Sträck aldrig fram din egen hand till den nödställde. En livräddare som själv hamnar i en vak är inte till någon större hjälp. Är isen säker ända fram till vaken kan du sträcka fram din ispik. Det allra bästa är om den nödställde kan kasta upp sin egen räddningslina och få båda händerna fria för att ta sig upp med isdubbarna samtidigt som du drar i räddningslinan. Larma 112. Du kan behöva hjälp och nedkylningen kan vara livsfarlig. Närmare i vaken från samma håll som den nödställde. Använd förlängda armen. Ge dig aldrig ut på isen ensam och kom ihåg att använda isdubbar.